Yo hörni, what's up? Välkomna till en ny video. Idag står vi i köket, vi ska testa virala TikTok-recept. Låt oss sätta igång. Vi har massa spännande saker vi ska pröva idag. Bland annat, jag hittade en som heter Dirty Soda, på svenska smutsig läsk. Alltså låter inte nice, men det såg gott ut. Ja. Stay tuned för det. Och vi ska testa snickerskakor, typ nyttiga snickerskakor. Men inte med snickers såklart, för ni vet ju att jag inte tror. Ja, det var förmodligen några som får panik från de här sekunderna. Nej, vi har valt en annan grej. Ni får se mer om det sen. Och så ska vi testa typ så här. Jag vet inte vad jag ska kalla det, men en variant av flingor, fast lite kanelbullestyle. Ska vi sätta igång med första? Ja, jag tycker vi börjar med snickerskakorna. Vi ska kolla på den först. Ja. Mm. Ja, de här har jag sett lite överallt, ja. Älskar hennes konto. Shoutout kalorismart. Nu ska jag inte ta upp din tid längre. Spring och laga de här. Jaha, eller salt. Så lite riskakor. Hon drar jordnötssmör på. Doppar i choklad. Och ja, jag tål inte jordnötter, som ni vet. Så vi har köpt någonting annat än jordnötssmör. Cashewnötssmör. Och då tänker ni, men Julia, du tål ju inte nötter. Nej, jag vet. Nu kommer en föreläsning, hörni. Men jag tål cashewnötter. Och varför gör du det, Julia? Nej, men det ska vi inte gå in på, för det är det är ett helt annat avsnitt. Det är en hel timma. Ja, okej, jag tror du är okej, men då du går inte in. Jag tål den här. Det gör jag. Så vi köper den istället. Ja. Mm. Och sen har vi Fricks chiafrö havssalt. Vad tror du var de hade i videon? Inte riktigt, men det såg ut som dem. Nej, det är lite havssalt. Där också, jag hittade inte socker till choklad, men hittade choklad utan tillsatt socker. Ja. Vad innebär det? Att det är bara lite socker, men inte tillsatt socker. Nej. Naturligt socker. Okej, men då är det ju sockerfri. Sötningsmedel, kakaosmör, där är någon socker i, pulver, någon socker i, helmjölkspulver, socker i, socker i, socker i. Skit i det! Exakt. Det var inget. Nej. Yes. Du snurrar iväg ibland i hjärnan. Ja, fast jag släppte det ganska exempel. Och du som gick vidare, jag är liksom bara... Vi kör. Du måste smaka en sån här sockerfri choklad. Mm. Men det är inte dåligt. Ge man. Du smakar sån här kalenderchoklad. Jag fattar vad du menar. En gnutta av det, men med socker i så hade det varit. Ja, jag tycker det var fett gott. Det är så varmt. Bra alternativ. Det är så varmt idag så chokladen inte smälter alls själv. Alltså det är ju inte mycket choklad i en sån här chokladkaka, om man tänker efter. Ja, det är hela. Ja, ja det är jag förutom två bitar som vi åt. Ja, nej, det är inte mycket alls. Så jag tar bara lite låg värme nu och så börjar smälta den. Och till det ska vi ha riskakor. De här är väldigt goda. Hur var den här då? Den var jättesvår att jobba med. Jaså? Det är alltså, jag kan inte förklara konsistensen, det är liksom... Som, du ser liksom, det händer inget. Nej. Alltså jag älskar jordnötssmör, så jag måste kolla hur pass likt det är. Ta ett stycke av den här då. Ja. Det är mer du ska träna om det är godare. Ja. Ja, det bara sitter på hela läpparna, ser ni? Det jag åt. Ja. Mm. Det blev inte bra konsistens av cashewnötter. Ja, jag vet att cashewnötter, alltså jag, förlåt, jag är så äcklig när jag pratar. Att det är ganska jobbigt att äta, för det fastnar mycket på tänderna och så. Mm. Jag failade sönder med chokladen. Jag visste ju att, alltså jag vet att man inte ska smälta den direkt i så här. Men jag tänkte, den en gången funkar det. Men så fort man bara kollar bort så blir det för varmt och den stelnar. Så ja, det får bli en sån här. Jag tänkte att man ville göra som man ville doppa, det är det man vill se. Ja, men då skulle man ta till vattenbad. Okej, Julia. Men det här går väl? Ja, lite salt på den här. Ja, jag försöker. Så någonting? Ja, tycker jag är fint. Ja. Vi lägger in den i kylen så att den stelnar. Mm. Så medans riskakorna, eller kakan, håller på att stelna i kylskåpet så ger vi oss på nästa grej och det är... Jag vet inte vad det heter, låt mig bara... Mm, om hon har skrivit någonting, nej. Vad står det? Icky. Nej, hon har ju... Det är ju någon förkortning på någonting. Ja, det blir som typ kanelbulle flinger-ish. Mm. French toast, typ.
Vi kollar så får ni fattar. Ja. Det går fort här nu, så håll ut lite. Gott. Nice. Tydligen jättegott. Ta bort kanterna, lätt. Fett nice. Gör lite bitar av brödet, lätt. Sätta på lite smör och så steka. Lite salt, socker och kanel. Steka. Häll upp i en skål, nice. Mjölk. Enkelt. Bröd, socker, kanel. Hur dåligt kan det vara? Där har du bröd, jag har lagt fram till dig. Hallå. Ja, men du måste kolla. Jag först äter hon. Ja, vi fattar. Okej, kavlan. Kavlar. Jag har en liten barnkavel där till dig. Perfekt. Men där kan du inte kavla. Var ska jag kavla då? Du kavlar ut på skärbrädan. Men kolla, jag är ju redan fel. Alltså, vem kavlar där? Alltså. Måste ju ut. Måste ju maximera varje skiva. Här handlar det om... jag tänker motsvarigheten mot Echo Drive, fast äta. Du är väldigt söt när du står och kavlar i alla fall. Jaha, vad är du när du kavlar då? Professionell eller? Cool. Cool. Du kör så här enhandskavla eller du bara står och scrollar samtidigt så bara, oj, den var klar redan. Ja. Smart. Eller just du såg det på videon. Det var så lite av brödet som bra. Sen är det så att vi har ingen brödkniv och det retar alla våra vänner oss för. Men vi ska köpa en brödkniv. Men hon hade inte heller en brödkniv. Hallå, så. Ja, det är en samurajsymbol så den ser ut att vara vass. Men nej, hon hade inte en brödkniv. Nej. Alltså hade hon haft en brödkniv i videon då hade vi fixat det såklart. Allt. Titta där, är det för smalt? Är det bra? Gick inte du hemkunskap? Jo. Fick precis G. Ska vi byta då? Jag säger att en gång så börjar min mat brinna. Jag vet inte om det är positivt eller inte. Nej, om du... kanske inte ska jobba med att flambera grejer, men... Du menar att du är 30 bast snart och inte vet om jag själv gör saker? Nu sitter ju alla ihop. Ja, men de kommer du ju sära på sen. Och så lite smör i stekpannan och så steker du dem. Jag snålar på smöret. Man behöver ju inte fritera saker för att det brinner och sånt som du... Men jag gör ju inte kanelbullar. Vad håller du på? Förlåt, men vad gör du? Nej, men jag måste ju få på... Det kan ju inte vara en tom space. Jo, det kan. Nej, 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 nej. Alltså, det är förbjudet. Åh, herre, är det därför du har så mycket smör i din mat? För det ska, liksom... Hade Gordon Ramsay sett det, jag har inte ens velat veta vad han har sagt. Det här är alltid en bra känsla när man skurar upp något och så gör man så här. Känner man sig på den där. Okej, nu har de börjat fått lite yta, lite krisp. Fin, fin, fin. Ta lite salt, inte jättemycket, bara... Ja, det räcker. Sen här har lite kanel och socker färgblandat. Men ska det ner hit eller ska det ner hit? Det ner dit. Oj, varmt. Härligt. Lite mjölk på det. Ja. Jag fick tydligen inte vara framför kameran längre. Nej, det är inte. Oj. Det är lite varmt tror jag. Men det kanske är bra för nu kommer ju en iskall mjölk. Ta lite mer. Och det bara ryker. Ja. Nice. Jag vågar ju inte äta det där nu. Va? Men det är ju lava. Ja, men det ligger ju iskall mjölk. Nu är det ju lugnt. Det här ser skitgott ut. Bränn ihjäl det då. Ta en ske. Jag är skittaggad på detta. Alltså det här kan ju bara vara gott. Alltså du först. Okej. Okay. Oj, mjölken är typ borta. Va? Alltså de har ju sugit upp. Ja, då är det jag var orolig över. Oj, fast det där var inte flingorna. Det där är kanelen. Oh my god. Mm, smaka. Okej, ja. Ett skämt eller? Mm. Ska jag inte säga att det där var dåligt? Ja, det är inte så knaprigt, det är jättemjukt. Det är bara att jag fick med några socker, smält socker på stenen. Oh. Det smakar ju kanelbulle. Alltså, det var sjukt gott. Men jag hade önskat att flingorna var lite
krispigare. Så tur var så fick vi med en massa såna här, ja, som man säga, torkat kanel och socker som gjorde det krispigt. Men smaken. Det smakar som att man tar en kanelbulle och en glas mjölk. Men ja, jag fattar att det är bröd, så brödet suger upp mjölken såklart. Ja, det var fett gott. Något betyg på det här då? Ja, såhär, det här var en 10 av 10. Det var skitgott. Men jag skulle ju inte ersätta det, alltså jag skulle inte gått ut på morgonen och bara steka bröd. Det är ganska jobbigt att göra. Lite fattiga riddare blir det. Mm, och det var länge sedan. Mm, så smakar. Men du, okej, okay, 10 av 10 blir det alltså. Mm. Du får en 8 av 10 för mig. För att? Önskar att flingorna var hårdare och sen... Även flingor och mjölk är inte min favorit alltså. Mm. Det är gott, men hellre yoghurt. Det här smakar inte flingor och mjölk, det smakar fattiga riddare. Bästa. Ska vi ta nästa? Bästa. Innan ska vi gör det, så kommentera nedan om ni har prövat något av de här TikTok-recepten som vi prövar här i videon och berätta vad ni tyckte. Dags för den sista för idag, och det är alltså Dirty Soda aka smutsig läsk. Den här är jag väldigt skeptisk till, men alla som har testat den som jag har kollat på säger att den är svingod. Okej. Vi kollar! Olika typer av läskdrickare. Då undrar väl ni vad jag ska göra den här gången då? Jo, smutsig läsk. Så alltså, det är cola, det är kokosmjölk och lime. Kolla på det här hörni. Jag såg här på Instagram, jag vet inte om det är grej eller inte, men dirty soda, smutsig läsk. Det verkar vara en stor grej i USA enligt vad jag har fattat. Ja. Okej. Hon bara kör på, inga reserv, utan bara... Det ser ju fint. Varför lime? Ja, den fattar jag inte. Det var gott. Va? Helt sjukt! Alla reagerar så som jag har sett göra det här. Ja, okay. Vi måste ge oss in på det här. Glas. Ja. Oh. Har du allting? Cola. Yes. Check. In den kaven. Kokosmjölk. Kokosmjölk. Check. Lime. Ja. Check. Då börjar vi då. Okej, först cola. Ge mig cola. Det här är ju väldigt enkelt. Inte för mycket dock, du ska kunna ge kokosmjölk också. Okej. Säg stopp, vad du tror. Lite mer. Där. Ja, men något sånt hade hon va? Så tar vi. Känns lite, jag vill alltså lite av den som möjligt, jag är rädd för den alltså. Okej. Hur ska du få upp den då? Jo, det är nästa fråga. Kan du ge mig en sax? Är det gulligt? Thank you. Okej, okay, ja, det här kan ju inte gå bra alltså. Alltså... det här gör ont i hjärtat på mig. Alltså... Att förstöra en sån fin dryck. Det här är jag fett tveksam till alltså. Okej, okay. Here we go. Åh, oh, nej, men, oh, nej. Jag kanske måste skaka den först. Men hon rörde ju. Okej, hon rörde. Ja. Hur mycket? Ganska mycket eller? Oh, jäklar. Nej men nej, jag spyr. Jag tror vi får ta lite mer cola alltså. Gör det rum först. Men jag blev äcklad. Ja, okej, okay, nu är jag inte så taggad på det här längre alltså. Men, ja. Oj, vad skummar sig. Ja, nästan på väg över alltså. Ja, det ser ju men det lägger sig inte, det stannar ju där. Och så är det så skumt. Men ska du ha bort det kanske? Okay. Vi kan inte dricka det där. Vi måste ha lime också. Ja, men vi måste ha mer cola tror jag. Jag tror det är alldeles för lite. Får inte plats. Nej, men lite mer. Det är ju okay, alltså... Först tar vi lime bara. Åh, nej. Oj. Undrar hur mycket man ska ha. Det är väl efter smak, I guess. Sådär då. Jag vill inte ha mer. Vill du ha mer cola? Ja, vi måste ha mer cola. Jag kommer inte dricka det där annars. Vad passar när det kan bubbla över direkt alltså. Kolla, det är så, men det reser sig, det är ju en dryck på. Det går inte hela i mig cola. Men vem ska jag testa det här först då? Vi måste röra runt lite, det kommer ju bli en sån här översvämning igen. Det här var ju svårt! Ja. Resultat. Ja. Den här gången får du först. Kan vi inte ha svugrör? Fan, den vi har ju svugrör.
Du måste ju få liksom skummet och allting, så alltså jag, var open-minded. Alltså jag hoppas verkligen att det här är gott nu, annars ligger pyrt till. Det känns som en häxblandning och massa skit typ. Det här är gott, det här är gott, det här är gott. Var open-minded. Du spyr inte i alla fall. Nej. Men alltså du smakar lite typ som en kaffedrink. Men du som inte gillar kokos kommer du inte tycka om det så mycket. Jag var inte heller en stort fan av det, men Nej. Ooh, det smakar någon form av kokosdrink, which it is. Ja. Nej. Det var inte gott. Jag förstår inte hur alla som gjorde det kunde tycka att det är gott. Alltså däremot, det var ju inte döräckligt. Förstår du vad jag menar? Det ser ju spy, alltså jag skulle kunna... Jag kan inte kolla på den typ. Är det kokosen? Nej. Sen, jag trodde det skulle vara värre. Ja, det trodde jag, men det var... Men det är fortfarande inte gott. Nej. Nej, det blir typ en tvåa för mig alltså. Nej, samma. Två. Ni som gillar kokos, ni kommer älska den. Ja, men vi skiter där nu. Vi har ju riskakan kvar. Den är däremot jättetaggad på. Ja, inte jag, men det blir bra. Så här blev den. Fin. Ändå. Ja. Nu gör ju hon ju sådär, delar den och så. Men ska vi... Ah. Varsågod. Tackar. Oh, nice. Okej, skål. Skål. Okej. Det var typ det sjukaste. Oj, men gud. Jäklar. Va? Det var verkligen snickerskakor. Herregud. Okej, där. Jag vet att jag sa det om dadlan en gång, det gjorde de också. Men det här ska jag faktiskt försöka göra för att svingott. Twix med havssalt. Det här var en 10 av 10. Ja. No doubt. Ja. Nu vill jag ha mer. Ja, det var inte synd att vi bara gjorde en så här efterhand. Du får gå till Ica och köpa kram. Men gud, det kan bli vår nya snacks. Det var hur gott som helst. Oj, vad gott. Då kommer choklad så blir man väldigt törstig efteråt. Så det kan du ju skölja ner med den. Då undrar man ju, vilket geni kom på den här grejen? Ja, nej. Den får 10 av 10. Ja, wow. Wow, okej. Okej, första fick 10 av 10 av mig. Den andra får 2 av 10. Och den här får 10 av 10. Men var den första lika god alltså? Alltså, ja, det var precis vad jag ville ha. Jag skulle kunna tänka mig att det är gott med bara riskakor. Fast i och för sig det finns ju redan med dobbla choklad och saft. Så det var inget. Tror du det skulle vara skillnad med jordnötssmör? Jag tycker faktiskt att det här ersatte väldigt bra just när det blev i kombon av allt det där. Just. Testa! Alltså, testa allt vi har gjort. Och så kommentera ni sen om ni gjorde det också. Tyckte ni om den här videon och vill ha fler videos som vi testar virala TikTokerset, släng tumme upp på den här videon och prenumerera på kanalen så ni inte missar våra kommande videos. Så får ni ta hand om er, så ses vi i nästa video och... Får jag ta den? Let's go. Ooh, ära. Och glöm aldrig bort att ni är grymma precis som ni är, för det är ni. Vi ses.